God morgon hörni, välkomna till Vlogmas dag 1. Jag har ett jättemysigt pyjamaset och mina Christmas socks och jag ska get dressed för skolan, så att ni ska få se vad dagens outfit blir helt enkelt. Som vanligt kollar jag alltid vädret och idag är det 3 grader så det är kallt. Och vilket innebär att jag måste lira. Jag måste ha massa layers för annars kommer jag frysa. Så jag tänkte att jag ska ha den här oversizade stora tjocktröjan. Så. Och jag har nämligen ett par jeans i typ, det ser inte ut som samma färg men det är samma färg så jag ska sätta på mig dem. Okej, så det här är min bas outfit. Bara mysigt, det är ändå tisdag. Det är tisdag. Och jag tänkte bara kasta på mig den här för att den är lite rolig. För att få lite mer färg. Tänk att det är lite nice. Bara en sån här fin typ grön coat. Så. Sen tänkte jag ha min bruna Gucci och mina bruna boots till. Men jag ska visa er vad jag brukar göra när jag inte orkar sminka mig. Okej, så när jag inte orkar sminka mig men ändå vill se lite fräsch ut, för jag ska ut till skolan nu, då brukar jag ta lite sån här cream highlighter, sätta på ögonlocken och på cheekbonesen och bara blända ut lite. Sen har jag min lite blush här ifrån NARS Orgasm. Jag brukar titta på mig lite. December again. I can't believe. Ska bara fylla in mina brows. Whatever happened to the rest of it? Jag åker ut i Sverige om typ mellan 9 till 10 dagar. Och jag har inte en lägenhet än och jag har inte flyttat ut än. Så att det är en stressig period, men jag tycker att det blir kul för er att se i alla fall. Det händer mycket saker på den samma gång. Så att det här är bara det jag brukar göra. Och sen ska jag bara ta lite lip liner. Nu är jag confused. Okej, lip liner är på. Det är kallt som jag ska på. Så, och sen ska vi packa lilla väskan. Mina essentials när jag packar min väska är dator, hårborste, plånbok, läppglans, lip liner. Sen är det faktiskt lite soligt så jag funderar på om jag ska på mig solbriller. Eller? Så där har ni dagens outfit. Nu går vi till skolan. Let's go. Det var så kul. Jag har istället matchade med samma kille på Raya. Och så skrev han exakt samma sak till båda oss. Så jag antar att han har copy-paste där och skickar till alla matchar med. Han bara, when are you ready for the best day of your life? Och då svarade jag och skrev bara, men på torsdag. Det är såhär, the best day of my life låter jätteintressant. Och sen så när det var torsdag så skrev han och bara, jag kan faktiskt inte för att mitt jobb drog över. Jag bara, ja, du har, kör alltid samma pick-up line, funkar det? Går du på, visar du någon tjej the best day of their life? Eller är det bara mycket snack, lite verksam? Det är bara lite kul. För han är så här en känd real estate kille. Så man bara, ja. Hej Sattis. Jag har tagit med en matcha till Mickey. Hon är så snäll. Och en hot matcha. Jag gör det ganska ofta. Hon bara som sagt att Louise är så snäll. Precis. Du matchar med min kärn. Matchar med matchan. Nu ska vi ha corporate finance. Men det är inte så många folk här. Det kanske kommer. De brukar alltid rulla in lite senare. Okej, så tjejerna är här inne och pluggar. Det heter, vad heter det?
St. Jordan. St. Jordan. Så jag ska se om de är här inne. Jag tror att jag såg på kartan att de är här. Wow, vad fina ni är. Åh, vad nice. Vad mysigt det var. Det blir en bar på kvällen. Och på dagen ser det plugg och work coffee place. Vad mysigt. Jag tog en vegetable toast. Och en celery juice. Nej. Vegetable toast, det är roasted eggplants, kidney squash, garlic, turnip, some gold tomatoes, radish over caramelized. Nice. Amazing. Vet ni att det här är min första video på min vlogmas? Vlogga. Jag ska vlogga en vlogg varje dag i en vecka. Men jag har på mig den här i flera fall. Jag har på mig den här i flera fall. Du är jättesöt. Vad har ni beställt? En liten yoghurt bowl med coconut yoghurt. Coconut yoghurt. Och sen är det lite... Vad har du brukat säga? Coconut. Jag vet, det är så kul. Och äggsen ser ju perfekt ut. Ja, för att man måste ha salt också. Man ska ha sött salt. Salt. Valid. Very valid. Taste test. Var det god? Men det är coconut. Jag vet ju hur det smakar. Aha, okej. Okay. Du har ätit den idag. Det är yoghurt. Kolla här, vad du Louise har bort. Jag vet inte. Nej. Det ser jättegott ut, det ser ut som en pizza var. Nej, det är en labna. Ja, det är pizza art. Jag kommer alltså ta en tugga utan bestick. Nu kör vi. Gud vad bra, det ser nice ut. Ba-da-ba-ba-ba. I'm loving it. Sourdough. Ja, det är det bästa brödet. Det är bra för magen. Men han... How to get in your greens. Så exakt. Har du signat den här lägenheten? Här ska vi flytta in. Oh my god, it's so exciting. Det är jättenära där vi var och pluggade nu. Så att där kan du vara plugga hela tiden. Yeah. Alltså så mysigt. Kolla fint, de har förberett till dig en liten krans. Det är väldigt, väldigt gammalt byggnad. Men alltså det är jättecharmigt. Så charmigt. Och så har du utsikt här. Cozy, cozy. We stopped by a little cute shop här som är på eller ligger i West Village. Som har massa gulliga grejer. Alltså jag frågade precis, är det här liksom till håret? För att se ni hur stor den är. Men du ska köpa den halsduken. Jag ska köpa den här fina halsduken. Du har letat efter en sån så det är perfekt. Jag matchar mina skor. Matcha dina skor, det är helt sant. Så fin. Det är så fina grejer att ha. Men de hade jättegulliga saker. Alltså, och jättebra prisat också. Ja, de här var ju ascoola, de här örhängena. I like, I like. Titta. Vad är det för någonting? Titta på den här, min tröja. Det är en tröja. Vilket unikt paraply. Kolla, vad tycker du? Jag vill ha en sån paraply. Jag vill ha en sån. Ja, vet du, jag ska köpa tre julklapp. Jag ska. Lördag för en. Vi hittade i de här gulliga öringarna. Så vi skulle kunna göra så att vi köper kompis. De var fina. De men, var jättefina. Alltså de är jättefina. Men sen så tänkte vi då att vi ska köpa ett par till Micke, men då vet vi inte men, vilka. Fast hon kanske vill ha de gröna. Tror du inte? Nej, alltså... Jag tyckte de var ascoola. Kommer man använda dem dock? Ja, alltså jag älskar hoops. Jag älskar också hoops, men de är rutiga. Men det var typ lite coolt. Det var jättecoolt, jättesnyggt. Jag undrar vad de kostar. How much are these earrings? 25. Det är så jävla bra pris här, sorry. Plastringar, $25. Plast. Det är gjort av plast. De har säkert gjort de här i Kina. Men jag tror vi kan, nej, men vi tänker på det kanske. Ja, vi tänker på det. Vi vet inte om vi ska köpa ett par plastringar för 25. Cutie. Du är jättegullig. Alltså du är jättesöt. Nej, inte den kanske. Ja, du är så gullig. Okej, hörni, nu är det jättekallt. Men vi ska promenera hemåt. Jag tänkte att ni ser min fina kappa här lite bättre. Dagens outfit. Oho. Nu ska vi prova. Men gud, vem har jag gått och blivit? Anywho, vi ska till East Village. Våra hoods. Vi ska handla lite ingredienser till vår mat. Och sen ses vi där hemma. Okej, vi har en liten discussion här, jag och Faye. Hon säger att min coat, som jag har på mig, är gul-beige.
gulbeige. Den är gulbeige. Den här är obviously en grön kaffa. With a touch of green. Nej, du ändrade dig. Du kan okay. ändra dig när kameran går fram. Nej, okej, okay, okej, okay. I vote yellow beige. Ja, och det här, ja, rösta i kommentarerna. För det här är väl för fan en grön kappa. Men den är grön ibland. It alternated with light. Ja, okej, snälla hjälp mig rösta. Så att vi får fram vem som är färgblind utav oss. Hej hörni, jag är hemma nu. Jag glömde att filma, men vi körde takeout ifrån ett mexikanskt ställe i West Village som heter Ja, eller som man säger på spanska. Haha. Jag måste rätta en sak för er. Okej, okay, alltså det här är så exciting. Det är därför jag har varit lite distant. Jag skulle ju filma när vi kom hem, men så händer det här. Jag har blivit approved på en lägenhet som jag tycker är så fin. Alltså, alltså jag tror inte ni fattar. Alltså stressen att veta att man ska flytta ut den här lägenheten typ om 10 dagar, alltså mindre än 10 dagar, och inte ha en lägenhet flytta till. Alltså det var så stressigt. Och det är ju för det här att för att man ska hyra en lägenhet så behöver man ha en US guarantor, vilket innebär att någon behöver gå i garanti för en som bor i USA. Och mina föräldrar som kommer gå i garanti för mig. Garanti, kan man säga det? Mina guarantors, mina föräldrar. Alltså får ju sin inkomst i Sverige. Så att de kan inte stå på mesta lägenheterna här i New York. Och eftersom det är söktryck här, det är jättedyrt att bo här, alla vill bo här. Så gör, eller marknaden är väldigt tuff just nu. Men jag har hittat en lägenhet. Och imorgon ska ni få se den i verkligheten. Och ni ska få hänga med mig och se min nya freaking lägenhet i New York. Det är en och en halva slash tvåa. Och alltså, it's beautiful. Det är så fint och jag vet att jag kommer kunna göra det så fint. Och det bästa med det här är inredningsvloggarna. Alltså det känns som att ni ser mina tuttar hela tiden. Alltså nej, jag har så mycket, alltså jag, allting händer i mitt huvud just nu. Det kommer komma så mycket inredningsvloggar. Ni kommer fänga mig på hela min flytt. Alltså det här är så extremt exciting. Och imorgon, i nästa vlogg, ska ni få se min nya lägenhet. Jag måste ju dock signa. Så att det vore jättejobbigt om det är inte klart. Men min application är approved och allting, så jag ska bara signa. Och så visar jag lägenheten. Och så ses vi redan imorgon för vlogg nummer 2. Jag har liksom på mig ett glittrigt, silvrigt set. Så jag känner mig jättelyxig. Men nu ska jag lägga mig om jag kan, för just taggen. Och sen så ses vi imorgon igen. Tusen tack för att ni har gillat den här vloggen. Det kanske ni inte sa, men om ni har det så blir jag jätteglad. Vi ses igen imorgon i vloggmas dag 2. Puss och kram. Puss och kram.